har på mig. Jag är så jävla taggad. Det spelar typ ingen roll vad jag har på mig, för det kommer bli en toppen kväll. Ska jag bara köra på ett par jeans? Det funkar väl alltid. Jag lovar att du klarar dig ikväll nu då. Mm. Och så ska hon äta middag nu när hon har vaknat. Toppen. Vad sa du? Jag hörde inte. Inget. Nej, men tänk på att hon ska äta middag klockan 5. Nej, hon ska äta middag typ 6. Och sen ska hon hinna få i sig välling innan hon går och lägger sig. Absolut, du har sagt det här. Jag vet, men jag säger det igen. Okay, så middag klockan 6 och sen välling. Vill du säga det en gång till bara för sakens skull? Middag klockan 6 och sen välling. Förlåt, jag hörde inte. Middag klockan 6 och sen välling. Okej, okay. Är vällingen 6.01 eller? 6? Nej, hon ska äta middag. Klockan 5? Nej, klockan 6. Okej, okay, och välling vilken tid? Lägg av. Här känns ändå som en typisk så här Klara look. Ett par baggy jeans och en korsett-topp. Och då tänker jag också att vi kanske behöver en kavaj att slänga över. Se, vart kan vi hitta den i det här kaoset? Ja, då var det bara det problemet. Det är också snyggt med en skinnjacka. Så det kan vi tänka på att ta med. Och sen behöver vi en kavaj. Och jag har extremt många kavajer. Men jag vet typ inte vilken som är vilken. För jag har också typ så här 1000 svarta olika kavajer. Så vi checkar den här och ser. Jag tror också att jag provar i hallen. Men det är också för det är typ så här, det är så stor spegel här. Så det är perfekt att prova. Ska du bara filma mig när jag testar? Jag håller i Ivy. Men du kan väl hålla. Hör ni vad han precis sa? Alltså jag håller ju i Ivy. Men bara, ja. Som mamma brukar man göra två saker. Så nu får du också testa det livet. Eller sätter du ner Ivy på golvet lite? Jag vill inte. Det kan du vara, älskling. Oj, oj, oj. Alltså varför känner jag mig alltid typ som en man i en skinnrock? Eller skinnrock, men... Eller vad tycker du om? Har hon en fråga till mig? Ja, jag pratar med dig. Du verkar inte tycka att det är nice med skinnjackan, eller? Jo, jag kanske är lite ball i den, John. Jo, kanske. När jag frågade en tjejkompis var hon såhär, skinnjacka 100%. Mm. Vad tycker du, älskling? 100%. Nu säg då vad du tycker. Har du ingen egen vilja, eller? Nej, jag är förtryckt. Nej, men sluta. Säg nu, vad tycker du? Jag tyckte inte om det. Du tycker inte om Nej. Det? Men här, vad gillar du då? Ja, jag vet inte, jag gillar det. Den var jävligt stor. Skinnjackan, ja. Den var faktiskt enorm. Ska jag kolla om jag har en annan? Ja, jag heter John och jag vill spela in det här meddelandet till vem som helst som kan hjälpa mig där ute. Jag lever i förtryck i ett kontrollerande förhållande just nu. John! Ja? Sluta! Okej. Okay. Ja, Jag hittar inte den. Jag hittar den verkligen inte. Herregud, vet ni vad? Jag gör morgon och sen hörs vi om en liten stund. Okay, så här fick det bli, det här var lite mer Klara. Det var en svart yllekappa. Sen kör jag en svart kavaj som man kan ta av som man vill. Eller bara köra korsetten. Och sen som sagt den här oversized yllekappan. Och de här klackarna. Som är spetsiga. De ser egentligen ut så. Ja, ni ser. Perfekt faktiskt. Det här blev toppen, hörni. Så nu ska jag bara måla läpparna och sen är vi redo att åka för ett glas vin. Och så vet ni vad det jobbigaste med de här skorna är? Det är att de är en storlek för stora. Så jag tappar dem varje steg. Så nu är jag en sån där tunt som typ inte kan gå i ett par klackar. Eller tunt, men ni fattar vad jag menar. Att det är så här, ha. Och att alla här bredvid kommer tänka så här, ta inte skorna som du inte kan gå i. Nej, jag kan gå i dem. Men bara om jag krampar med tårna och håller kvar skon, för annars tappar jag skon där bak. Det är det som är så jobbigt, så jag måste gå liksom jättesakta. Alltså nu är liksom min Uber här och egentligen vill jag springa. Men nej, det går inte. Får man bara hoppas att Uber är nära. Den är självklart där borta, ja. Nu ska jag behöva förnedra mig 30 meter till. Ja, men det är toppen det här. Men det gör vi. Jag tror fan i mig att jag tar av mig skorna och håller i dem. Nej, det kan jag inte göra. Så här öppet på en bar, ljus, härlig sommarkväll. Toppen, aj gud, jag håller på att tappa den hela tiden. Det här är ju livsfarligt, hjälp. Hejsan. Nej. Så, Klara. Ja. Nu får man ju låtsas att man går sakta för att man vill och inte. Åh herregud, förresten, välkommen till en ny jävla vlogg. Äntligen kom ni hit. Självklart i kameran. Nu har du kommit också. Va,
vad snygg du är i håret. Tack. Du, jag har verkligen blivit en mamma, säger Hanna. Ja, men Klara är såhär, åh vad häftigt det där va. Man bara, häftigt, vad säger du? Vad häftigt. Alltså, det är för att Lojsan ska också, men vänta, Lojsan har tre barn, hon säger inte häftigt. Men det är också för att Lojsan, hon tycker ju att hon har ingen bara med Hermia-väskor nu för tiden. Det är ju det. Skål för det. Ja, det är det. Det är liksom. Har du sett min nya väska? Jättefin. Men gud, snälla. Vi såg det här till mig. Oh lord. Okej, skål. Skål, gud, jag såg. Skål. Det är så häftigt att du sitter och dricker vin. Så häftigt. Så kul. Skål för det. Skål. Hanna. Om jag säger. Vad säger du då? Girl. Yeah. Jag fick vara med på den. Oh yeah. Alltså oh my god. Om jag säger premium. Vad säger du då? Girls. Girls. Alltså nu ska vi få ovanlighetens skull. Jag vet att ni tänkte att vi skulle ha en ute ikväll. Men nej, det ska vi tyvärr inte. Utan, nej, va? Ska vi? Oh my god, jag är så på. Nej, är du det? Va, jag är så på. Du är det? Jag är så på att gå ut ikväll. Oj, men vi får väl se. Oh my fucking god, jag är så på att gå ut ikväll. Men nu ska vi alltså på Jerf Avenue. De har en middag ikväll. Vi vet knappt vad det här innebär, men jag tror att det är en middag i alla fall. Och den ska vi på nu. Så jag tänker bara, häng med. Och jag säger igen då till er tjejer. Nu hoppar vi in i en Uber här. Hallå, jag säger till er igen. Om jag säger premium, vad säger ni då? Girls. 2.0. Okej hörni, den här delen är tillsammans med Bangerhead och tillsammans med GOD, OPI och Nioxin. Och jag vet inte vad jag får mest frågor om, men en grej jag verkligen, verkligen får frågor om, det är er gravida som är där nu, att antingen är ni gravida eller ammar ni och så säger ni, du har tappat hår, vad gjorde du för att få tillbaka det? Och jag har lösningen till er. Men innan vi går in på Nioxins produkter och mina favoriter från GOD så vill jag bara dela med mig av att just nu har Bangerhead massa bra priser på just GOD. Men en annan grej som är så bra med GOD just nu, det är att de har släppt en helt fantastisk ny plattång. Och den här plattången, det jag verkligen tycker är revolutionerande, det är att nu behöver ni inte längre liksom dra och dra och dra och slita och slita och slita, utan nu räcker ett drag för att få det ni vill ha. Och det jag också gillar, en plattång som är liksom rundad i kanterna. Om ni till exempel också vill kunna locka håret med er plattång, då blir det ännu enklare. Och som andra stylers från GOD, det är ju så att den håller temperaturen, så att ni behöver inte tänka på att den skadar håret mer, utan den håller den temperaturen den ska ha, 185 grader. En annan grej som också tycker jag är väldigt bra med den här, för det här är typiskt mig att glömma stänga av den. Och den stängs automatiskt av efter 10 minuter den här. Så det är väldigt bra, både för miljön men också för säkerheten. Och nu ska jag visa er hur jag lätt stylar håret med den här. Och då tänkte jag visa både hur jag lätt kan göra en lock med den, men också den här stylingen som jag gjorde för en liten stund sedan. Bara plattat och in med topparna. Men nu har jag snabbt dock. För jag vill också säga det att jag har också en otrolig kod till er gravida amningskvinnor här, men ni behöver inte vara gravida eller amma. Det kan också bara vara att ni har känt av håranfall, håret känns tunt, ni vill ha tjockare hår, ni vill ha tillbaka ett hår, ni kanske har tappat det av olika anledningar, ni kanske har blekt det, ni kanske bara har tunt hår och känner att så här, vi behöver jobba på det här. Då har jag självklart en kod till er. Och Nioxin 20 just nu ger er 20% rabatt på Nioxins produkter hos Bangerhead. Och snart ska jag som sagt gå in på de två produkterna som har gjort störst skillnad för mig dagligen. Men vi börjar med som sagt plattången. Just nu vid köp av den här otroliga plattången så får ni alltså det här värmeskyddet på köpet. Så det här är ett otroligt värmeskydd som både doftar magiskt och som också alltså skyddar håret mot värmen. Innan, jag hade precis stylat håret och jag ville bara egentligen visa nu ett drag hur man enkelt kan göra. Och jag kan verkligen säga så här, jag har provat många plattänger förut. Och jag älskar egentligen alla från GOD, men det jag tyckte var störst skillnad med den här, det var just att det är så mycket enklare, för att den blir liksom bra direkt på ett drag. Och det tycker jag var stor skillnad. Och sen tycker jag också att håret blir inte torrt av det eller frissigt, utan det lämnar verkligen en glans på håret. Men jag vill också säga, vill ni locka
så tycker jag också att det här var en stor skillnad på att locka med den här. Just att de har de här runda kanterna, så är det inte väldigt enkelt att locka. Det går liksom inte att göra fel här, utan den är väldigt, väldigt enkel att locka med. Och sen självklart så finns ju OPI, jag har visat det tidigare. Vill ni ha de här fräscha naglarna som ser professionella ut från en nagelsalong, så skulle jag säga OPI is the shit. För att de blir liksom glansiga, de blir inte liksom kladdiga. För att de jobbar ju då på ett base coat, färgen och sen en top coat. Och det här är ju för att lämna den här liksom glansiga, shiny nageln som bara ser liksom så här extremt proffsig ut. Och det är ju väldigt nice att också använda dem till exempel om ni vill ha lite mönster på naglarna eller så. Men det här finns ju också alltså hos Bangerhead. Och sen som sagt, jag har varit gravid, jag har ammat och jag har precis som många av er liksom redan upplevt att tappa hår är någonting man gör. Och för mig var det framförallt vid amningen. Och jag fick ju verkligen vikar, alltså... Jag kan verkligen visa, alltså så här har jag verkligen haft vikar. Och här som ni ser så kommer det alltså nytt hår. Och det här är verkligen med hjälp av Neoxins, de här två produkterna. Och det här är egentligen som en dagkräm och en nattkräm. För det är som ett serum för din hårbotten. Och precis som jag är en junkie med hudvård i ansiktet och på kroppen, så är jag verkligen en junkie för liksom vård när det kommer till liksom hårbotten. Och det är därför jag jobbar med Neoxin och det är därför jag dör för det varumärket. För det gör verkligen så stor skillnad och man känner skillnad på en gång. Och för den här då som heter Anti Hair Loss Serum, det här är liksom dagkrämen. Den här lägger du liksom och liksom masserar in den i hårbotten. Du tar lager för att liksom få in den. Och det är den du gör på dagen. Så när du lägger din dagliga vanliga rutin på morgonen, då lägger du även den. Sen går vi in på den här produkten. Och den här produkten, alltså jag älskar den. Och det här är ju alltså nattserumet. Den är ju som droppformad, som ett vanligt serum, fast återigen på hårbotten. Och den här återigen du gör på samma sätt, du tar partier, lager för lager, lägger den. Jag har ju framförallt jobbat på där jag får, liksom känt av att jag har tappat hår. Och det är framförallt mina vikar som jag känner av det på. Och jag kan verkligen säga att de här två har verkligen gjort så stor skillnad. Och nu kunde ni verkligen se efter. Ni kan ju också se där det börjar växa ut nytt hår. Och där har jag varit helt kal. Använd den varje kväll och den där varje dag. Och ni måste ändå hålla på i liksom 2-3 månader innan ni börjar se skillnad. Så att ge inte upp efter en månad, utan fortsätt bara precis som en rutin. Och det är ju egentligen samma som i hudvård. Man behöver hålla på för att det ska bli resultat. Vet ni vad? Det här var allt från mig. Glöm nu inte Neoxin 20. Ni får 20% rabatt på Neoxin hos Bangerhead just nu. Och som sagt, köper ni den här fantastiska plattången från G&D så får ni det här värmeskyddet på köp. Nu vill Eloisen berätta någonting. Det här jag glömde, jag har inte berättat just det, jag glömde min Birkin häromdagen på restaurang. Alltså jag orkar inte höra om den här Birkin. Det är någon som har glömt den där väskan eller? Ja, det är väskan, ja. Ja, det är så mycket väskor nu. Och jag vet du vad, det är så jävla tråkigt att följa dig, Lojsan, när du bara lägger ut bilder på väskor. Vet du, jag ser den här med. Vet du, jag känner snart så här. Alltså, kan någon sno den här på när vi åker? Kan någon kräppa fast sig? Ja, det är du, Clara. Han känner ju så här. Klockan 7. Vet du vad jag känner, Clara? Nej. Det är som att du tycker att jag inte är värd mina följare. Ja, men det är ju så som du sa om mig på podden. Och vad sa du då, Hanna? Du inte försvarat mig då. Men jag höll ju med. Vet du vad, jag höll med på Instagram, men jag höll inte med på YouTube. Men jag sa ju att du var bra på YouTube. Jag sa att på Instagram kanske jag kämpar lite mer för mina bilder. Men tycker du helt ärligt att jag ljuger när jag säger det? Nej, men det är ju bara för att de gillar mig som person. Du är ju ärlig på din YouTube. Ja, eller du är ju fake. Du är fake. Ja, precis. Och då måste man fejka mer. Hallå, för dig? Ja, kan du tända upp snälla så jag kan knäppa tända mig? Upp. Herregud. Så det här var den knäppt. Om jag säger Prima, vad säger du då? Nej, men ja, hur är det honom? Trodde du att du inte... Jag trodde jag skulle ta skyllen på Klara och så sitter har du där. Har du inte knäppt dig? Nej. Alltså, oh my god. Hallå, vadå, är ni på att gå ut typ? Det är lite beroende på hur, nej, det, eller hur mycket fest det är på middag. Ja, men ja, vi får se. Men vet du vad jag är livrädd för? Det är att vi kommer till middag nu och de är så här, nu är alla finklädda och nu ska vi ha en tyst och härlig middag. Nej. Men jag tänker bara typ så här att vi kommer nu och så sitter alla bara där tysta och så ska man typ så här ta ett glas juice och en liten middag. Men varför tror du det? Nej. Vad jag hade kunnat tänka det är ändå en onsdag klockan 7 på kvällen. Ja. Det är ju bara vi som tror att det är lördag 22.00. Varför är det så? För att jag vet inte, men jag tror att vi är gamla. Kan det vara så? Ja, men du talar för dig själv du. Alltså han, jag han är fortfarande 20-årsåldern. Jag ber om ursäkt till dig att vi sitter här 19.00 med det här och inte knäpper du, oss och grejer. Jag är fortfarande 20-årsåldern vill jag säga. Du där? Nej, jag är fortfarande 20-årsåldern. Ni två, jag vet inte vad ni håller på med, men jag är fortfarande 20-årsåldern. Förstår du, hon försöker shama oss. Ja. Vad fyller du går? Jag är 20-årsåldern fortfarande. Vad fyller du? Men jag fyller något. Är det satt på 3? Det kan det vara. Men vet du vad? 23! Om jag ser Premium, vad säger du då? Girls. Precis. Ja, men jag sitter fast så det är ingen fråga om jag ska komma ut.
Jag är också fast. Ja, men vänta nu då. Så, här kommer vi. Hallå. Hej. Hej. Hur är läget? Det är bra. Det är bra. Oj, men toppen, då kan vi alla gå ihop. Hej. Så. Så. Går vi in. Tarsan, för jag kommer inte kunna ta honom på allvar snart. Jaha, nej. Okej. Vi ska gå på toa. Och vi ska vlogga toalettbesöken. Nu ska tydligen Tarsan komma till Sverige också. Det var ju topp. Du, Tarsan. Han är så sexig. Men gud, han är skitsnygg. Du, visst är alltså, han är kille som hon träffar i Kapstan. Han är skitsnygg. Kan du tänka dig Jan och Tarsan? Vad de hade bondat med varandra. Oj, hjälp. Ja, de hade blivit så. Jaså? Så. Jag känner ju inte Tarsan. Då har det blivit så. Jag har bara fått ett namn. Ja. Men de, jag känner det redan nu. Jon och Tarsan. Nya bi. Ja, det är perfect match eller? Premium boys. Åh oh, nej, det är premium boys. Fy fan vad obehagligt. Men jag säger boys, vad säger du då? Premium eller? Jag säger Tarsan och Jon. Åh oh, fy fan vad obehagligt. Är det så pass? Det är så pass. Åh oh, fan. Den är han är jävligt snygg. Det kan jag säga. Han är snygg. Och han är rolig. Nej. Ja, han är riktigt. När kommer han till Sverige? Han kommer New York, New York. Så i maj. Men i maj? Det var ju jättelänge sedan. Men gud, då är ju Johnny gått vidare. Då är det ju liksom inte ens aktuellt längre. Det är liksom i maj. Det är typ om ett halvår. Nej, vad är det? Om en månad. Alltså, vet du vad? Jag skrev till John om han vill vara i New York i april. Och John sa, varför så spontant? Och då sa jag, why not? Förstår du? Och han kände såhär, vad händer? Ja, det var inte så kul. Nej, alltså, jag har verkligen tänkt det nu. Du vet, jag sa det, jag bara, John, om du säger ja nu så bokar jag. Och när jag är full så blir det väldigt billigt för dig. Då bokar jag för dig. Då betalar Clara. Då betalar jag. Och sen jag blir så att, om jag har rätt så står Loisen utanför det här. Öppna upp. Vad pratar du om?
sexleksak. Snälla, det finns vilket. Det finns vilket, det finns Tarzan att prata om. Det finns Tarzan och det finns New York. Snälla, vem har. Och det finns John. Vem har koll? Men gud, vem har. Och Ivy, vem har koll på något annat. Men det? Gud, nej, verkligen. Ja, nu blev det faktiskt så att Premium Girls lever vidare. Ja. En liten tip. Det gör så att nu ska vi ut. Åh, oh, nej, hjälp. Tvåkommande har också med. Hon är med. Men vet du vad? Med tanke på så mycket ni mobbar mig så åker jag hem nu. Jag åker hem. Jag skiter i att levla upp. Du ska med, Lojsa. Du ska med. Det har inte blivit av med den andra nollan. Lojsa. Älskar er när ni mobbar. Hon drog ner mig i mörkret, Hanna. Här sitter jag i mörkret. Hon drog ner mig. Ja, jo tack. Vem väntar inte på Uber just den här tiden? Nu kommer jag gå ut en liten sväng och sen kommer jag gå hem. För nu räcker det. Alltså, nu börjar jag känna att det räcker. Det kan jag säga till dig. Är det han, Hanna? Ja, nu har vi en Uber här och så ska vi tydligen till Charlan, så det är typ värsta stället på jorden enligt mig. Men det är så här, folk har hört att, va? Jag vill inte gå till Charlan. Jag vill bara ut, jag är en desperat mamma. Jag tar vad som helst just nu, sa jag till er. Vart ni vill ta mig, jag går dit, så sa jag till er. Va? Hoppa runt. Gå in. Men flytta på din rävpälla. Herregud, nu går vi till Charlan. Så nu är jag äntligen på väg hem. Vi sa att vi skulle ut. Vi gick in på Charlan och sen bara kände vi så här: nej, det här var inte värt det. Det här är inte värt att vara trött för. Det var typ tom på folk och man bara kände så här: det är verkligen onsdag. Så nu går jag hem till mina älsklingar John och Ivy och går och lägger mig. För det är så inte värt det här. Och ja, jag har klackarna i handen. Och ja, jag går barfota mitt på mörka dagen, tänkte jag säga. Men det är exakt så det är. Så nu går vi upp och lägger oss till dem och jag tänker att vi hörs imorgon istället. Så godnatt och sov så gott. Jag sover ju i egen säng just nu. För Ivy ammas inte. Men hon är inte ammad på 2 dagar. Jag ska berätta allt om det här imorgon. Så vi tar det imorgon. Och som sagt, återigen välkommen till nya vlogg. Även fast det är lite sent. Vi ses imorgon när jag vaknar till och är lite frisk. Eller frisk, frisk är jag. Men jag är lite piggare än vad jag är nu. Så godnatt. Jag tror inte ni förstår, alltså jag har vaknat upp från de döda. Alltså jag kan säga så här, igår, alltså det var det värsta jag varit med om. Alltså sen jag drack så var det värsta jag varit med om. Och jag kan säga så här, jag har inte druckit alkohol sen jag fick barn i princip. Alltså jag druckit 1 glas vin till maten typ. Och igår kanske det blev istället 3. Och jag var verkligen kalas. Och då hade jag liksom möjligheten att få Dora hit. För att jag bara, Dora, jag mår skit. Och Dora kom och här är hon idag igen. Men idag mår jag faktiskt jättebra. Alltså jag mår faktiskt jättebra. Så med det sagt så säger jag välkommen till en ny jävla vlogg. Och jag ska berätta nu om min natt. Och den har varit helt otrolig. Skål, säger jag. Men jag kan säga så här, jag har ju nu alltså slutat amma, som ni har förstått. Eller några av er vet ju det, för jag har faktiskt sagt det på Instagram, gått ut med det. Och alla frågar mig bara, hur slutade du amma? Och jag kan säga så här, det var ju en liten prövning kan jag säga, men det gick ändå jävligt enkelt. Alltså när folk berättade bara, men gud, det kommer vara så svårt för dig att sluta amma och bla bla bla. Då tänkte jag verkligen bara, det är därför jag skjuter på det, bara nej inte än. Men sen gjorde jag det. Och vi började med i Thailand redan, för vi tog bort kvällsmålet till välling. Vilket gjorde att hon sov bättre, hon blev mättare, men jag fortsatte liksom amma på natten. Och sen under dagen kanske jag ammade 1-2 gånger bara. Men på natten just så ammade jag, men inte liksom sista målet. Så det började jag med. Och sen när vi kom hem till Sverige igen så tog vi även bort dagarna. Så jag slutade amma på dagen och ammade bara på natten. Och det var liksom inte heller några problem, för hon älskar ju mat. Så att det var liksom, hon saknade inte bröstet. Det var typ bara ibland när hon blev liksom lite så här trött och grinig på eftermiddagen som hon bara så här gick in till tuttarna och så här gojsade runt och ville ha bröstet. Men då var det istället så här, nu går vi och lägger oss. Och i vissa fall om hon blev sur där så gav vi henne liksom lite välling. Men annars, nu har vi slutat över med det, utan nu sover hon, nu har vi slutat med det. Och sen natten, vi bara börjar från en natt till en annan. Jag pumpade ut 1 flaska och John sov med henne. Så att John fick, när hon vaknade så försökte han bara stoppa in nappen. Och när det inte gick så gav han flaskan som jag pumpade. Och det var typ några nätter. Och tänker då att hon kanske har väckt mig 4 gånger per natt innan. Och nu fick hon mat 1 gång. Så det var ju liksom en surprise. Men ändå gick det jättebra. Alltså hon sov så bra. Sov så bra. Och sen har vi bara slutat med det och haft vatten i flaskan. Och så drack hon det i typ 2 nätter.
Och sen borta, och nu vaknar hon på natten. Nej men alltså det här är fucking halleluja kan jag säga. Så att hon ligger fortfarande och sover. Klockan är 10 på förmiddagen. Hon gick och la sig klockan 8. Och hon har vaknat en enda gång i natt. För att hon har faktiskt haft feber. Hon fick feber i natt. Så att vi stoppat in Alvedon. Och sen har liksom hon sovit. Och det här är faktiskt helt otroligt. Så att sen vi slutade amma har hon sovit hela nätterna utan att vakna. Nej men det är, alltså du vet. Jag är nästan så här, är det här en gåva från ovan liksom? Tack i så fall för den. Precis. Ja, ni förstår ju. Och så älskar jag så välkommen till nya vlogg. Man bara, det är ju samma vlogg. Och vet ni vad, jag tar avstånd från allt som hände i förrgår. Jag tar avstånd från precis allt. Herregud. Kalas blev jag. Den här mamman som inte har druckit alkohol på som sagt nästan 2 år. Blev liksom kalas på 3 glas vin. Alltså det är nästan lite fjortisvarning. Men det är okej. Jag hade jävligt kul. Alltså det var en sån här kväll där jag bara kände så här, jag hade så kul. Alltså det var så roligt. Och det är också så här, att sluta amma har varit skitjobbigt mentalt för mig. För att jag har ju älskat att amma. Jag har verkligen älskat att amma. Men jag har verkligen velat få tillbaka min menscykel. Få känna att kroppen är lite min igen. Och när jag är snart 10 månader så kändes det ändå så här. Jag har ammat i 10 månader snart. Så det kändes typ så här. Det känns okej faktiskt. Men det har också varit mentalt jobbigt för att jag tycker att det har varit så mysigt. Och jag har älskat de stunderna. Men nu när jag sitter här då och har slutat amma. Jag kan fortfarande sakna det. Det kan jag verkligen göra. Men det känns ändå väldigt nice just att så här, få tillbaka mitt egna liv. Så den stora dagen till här ska jag göra botox. Och jag är så fucking taggad. Men snälla, jag är så taggad. Herregud, hur länge har jag inte pratat om den här botoxen? Nej, men alltså det ska vara så jävla trevligt. Alltså det är nästan som att säga, jag kommer ju vara så stel så att John bara, är du arg, glad eller ledsen? Det vet man inte för jag kommer se ut så här. Precis. Ni förstår ju, nej jag skämtar. Jag gör väldigt naturligt så jag stoppar inte in alls mycket. Jag stoppar in bara lite så här i pannan. That's it, nu överdriver jag. För er som då säger så här, det är inte en bra förebild. Ja, det är inte det jag gör. Låt den här kvinnan få leva. Hon är 33 år. Låt mig få stoppa in lite botox, bara lite. Nu ska jag väcka Ivy för som sagt, klockan är 10 på morgonen. Och det är en stor dag. För den här kvinnan ska äntligen inte kunna röra sin panna mer. Precis, det är en sån dag idag. Så med det sagt säger vi att det är dags för Ivy att vakna. Ivy, min lilla 7-sovare. Och Ivy har ju ny säng. Men nu när hon blev lite sjuk igår så hon faktiskt fått ligga här mellan oss igen. Ska vi se, dra upp här. Ivy. Älskling. Hon kan sova hur länge som helst, alltså. Mm, 120. Hej, älskling. Hallå, hallå. Hej, mitt lilla hjärtegull. Hej. Hallå. Hej, 7-sovan. Va? Åh, älskling. Sen brukar jag typ dela de här i hälften så är de perfekta för Ivy att hålla i. Men eftersom de är så varma nu så brukar mitt lifehack vara att lägga dem på stenen. För den är kall. Så hinner de svalna snabbt. För snart kommer Ivy vara jättehungrig och vilja ha. Och sen är också att inte steka dem för länge så att de får en hård yta. Utan du vet så här, de ska nästan vara som äggröra i. Så att de är liksom mjuka. Ser ni att de är liksom så här drrr, så att man inte behöver känna att man behöver tugga eller någonting. Så! Du kan ju se ut som att du gillar det, Ivy, för det gör du. Ja, precis. Så ingenting som känns så otacksamt, och det är när man lagar mat till sin bebis så de sitter typ så här när de äter. Man bara... Mm, det var ännu en äcklig måltid. Toppen. Och nu tänkte jag och Dora att vi igen skulle rensa kylskåpet här. Och då är det alltid så här, hon bara hittar direkt en mögling och jag bara... Släng. Åh, herregud, om det här. Det är
skyll inte på mig bara. För John och jag glömmer det. Han åt deras. Den var dina. Den var så sa vi inte. Jo. Alltså vet du vad Dora? Det här, jag drar avstånd på allt. Dora hade gjort fyllda potatisglas. Och jag har då glömt att äta upp mina två. För de, ni vet när de bara är i kylskåpet högst upp typ. Och jag är så här, jag har ju inte tänkt på dem. Och så har de bara lagat ny mat och ny mat och ny mat. Och sen hittar vi dem nu och bara, just det. Bollarna. Fan. Den du ska behålla idag. Ja, den ska bolla. Det var faktiskt mat jag lagade igår, lax. Yes. Vad är det där då? Ni har köttgryta, den måste vi slänga nu. Den är gammal. Ja. De där är jättegamla. De där räkorna är så gamla. Ja. Den är också jättegammal. Här kan du få till lunch nu då. Nej. Fan Dora. Alltså vet ni vad det värsta är? Att jag inser ju att det här var de sista fyllda potatisarna vi äter i Stockholm. Nästa gång vi äter dem så är det Kramfors hos Dora. Alltså förstår ni hur mycket jag hatar att Dora flyttar? Alltså det är ju som att Dora bor med oss liksom. Den där är från igår, det är en jättegod sås. Den ska vi absolut vara kvar. Så, och alltså även fast det ser ut som att Ivy får kvällningen av maten, älskar hon den. Hon älskar bananpannkaka. Det var en superbra frukost. För då är hon mätt. Och hon samtidigt tycker det är gott. Fast att det inte ser ut så. Men döm inte bokens framsida som man brukar säga. Eller något sånt. Det här är verkligen Ivys favoritmat. Alltså couscous med kyckling och basilika. När vi serverar den här, så hon slukar hela burken. Hon älskar den. Och det var så roligt när jag la upp det på Instagram att det var så många som bara, oh my god, här hemma är det våran favorit också. Så det känns som att det här är en klassisk burk. Så är det svårt att ge er bebisar mat, prova den här. För det verkar vara verkligen en delikatess. Även den här pastagratäng med skinka och ost är en delikatess här hemma. Den där är helt okej. Men den där och couscousen, det är favoriterna. Så. Och så. Och sen det här också strågarna. Så. Stugan min, räck mig handen din. Annars skjuter jägaren dig. Kom och kom i stugan min, räck mig handen din. Alltså jag blir typ knäsvag när jag liksom ser det här i mitt badrum. Då blir jag knäsvag. Sen köpte vi den här och det var så många av er då som bara såhär, nej du kan inte ha Bamse, den innehåller det här titan eller vad det heter, det här ämnet. Så jag blev ju jättenojig, gick och köpte den här för jag fick höra att den var väldigt bra. Men sen fick jag höra att de har tagit bort det här medlet i Bamse. Stämmer det? För jag har inte vågat, alltså lyssna. Vi köpte alltså den här. Jag har inte ens vågat öppna den än. För att efter att ni skrev, jag bara, oh my god. Men kan någon bara bekräfta för mig, har de tagit bort det här ämnet i Bamse tandkrämen eller inte? Det är det enda jag vill veta. Men nu tills vidare kör vi med den. Och vi försöker verkligen få in det här nu, bara för att Ivy också ska vänja sig vid att ha en liksom tandborste i munnen. Så att det inte blir några konstigheter ju mer tänder hon får. Men alltså det här är så gulligt så att jag vet inte vart jag ens ska börja. Det är så fucking gulligt. Så nu är det tandborstning. Jag vill inte bara suga av tandkrämen, Ivy. Du måste borsta. Ah, Ivy, kolla på mamma. Ah. Ta bort din lilla tunga. Där. Nu åker vi alltså och gör lite botox. Gud, vet du vad? På ett sätt känns det inte ens bra att säga det. För det är inte så att jag vill bidra till det. Jag tycker att så här, stör inte ni på det här eller vad det än är, så tycker jag att ni ska göra det. För mig har det bara varit att så här, alltså jag känner bara att jag ser piggar ut. Och sen tror jag att så här, jag är 33. Du får lite linjer och det. Och det är inget fel. Liksom, verkligen inte. Men jag tror bara att så här, det är viktigt att man känner, vad behöver man själv?
Så liksom bara för att jag sitter här 33 år och säger jag vill ha botox, så betyder inte det att jag tycker att alla ska ha botox. Verkligen inte, jag tycker ni är fina precis som ni är. Men jag är inte heller den som inte kan berätta det. Alltså såhär, jag tycker att såhär, jag är som jag är, alla är som alla är, och alla är fina precis som alla är. Men nu ska jag i alla fall åka och göra det. Och sen får vi se vart den här dagen leder. Jag har faktiskt tagit ledigt idag just för att Ivy är sjuk. Så att idag ska jag liksom inte jobba någonting, utan efter det här ska jag faktiskt bara hem. Passa på att mysa lite med Dora som också flyttar härifrån snart. Så att det här är liksom sista veckan tillsammans. Och det känns så jobbigt att hon flyttar. För att jag menar, det har verkligen blivit som en extra mamma för mig också. För att vi ses ju så mycket och så här. Vi hänger verkligen mycket, jag och Dora. För hon passar på att hänga mycket med Ivy när hon får chansen liksom. Så vi är liksom middagar tillsammans hela tiden. Det är liksom familj. Så det känns jättejobbigt. Men nu tar vi taxin och får det här avklarat. Hejsan. Så. Nu är jag faktiskt redo att komma hem som en ny människa. Nära. Men som sagt, nu la vi väldigt, väldigt lite. Eftersom jag inte har lagt på över 2 år, så vill vi först se liksom så att det reagerar bra. Och jag vill inte ha så mycket. Nej, men så jag väljer att lägga väldigt, väldigt lite. Och nu la vi ännu mindre än vi kanske vill lägga. Och heller komma tillbaka efter 2 veckor. Eftersom jag inte har lagt på så lång tid. Nej, då vill man liksom bara känna att det inte blir för mycket. Så att jag bara lägger lite, lite, lite. Och sen får vi se om vi lägger lite till om 2 veckor i så fall. Men nu ska jag upp, äta lite lunch och ta hand om min lilla sjukling. Och vet ni vad det värsta är? Att som sagt, jag blir så orolig när Ivy har feber. Jag blir så orolig, alltså jag blir värsta så här lejonmamman. Så jag ringer 1177 och bara, mitt barn har feber. De bara, ja det har många andra barn också. Jag bara, jo precis. Men jag blir jätteorolig. Alltså egentligen inte av febern, för febern i sig är ju inte farlig. Det är ju egentligen bara att febern är bara där för att bekämpa liksom, alltså höja temperaturer så bakterier eller virus att inte ska gilla att vara där i princip. Så att feber i sig är inte farligt. Men när det börjar närma sig 40 grader, då blir jag skitorolig. Så att jag ringer och i princip kräver en tid för att träffa en läkare dagen efter. Så jag ska faktiskt få träffa en läkare nu i eftermiddag. Och det är mest bara för att kunna utesluta öronen. För att jag är så orolig, för hon har haft öroninflammation så mycket. Hon har ändå haft det liksom 2 eller 3 gånger sedan hon föddes. Och det är ändå ganska ofta. Är det till exempel öroninflammation så behöver hon ju penicillin. Och då vill jag veta det. Så att jag i princip är krigare med 1177 för att få den här lilla tiden. Så vi ska till läkaren i eftermiddag. Men jag tänker att jag kan avsluta vloggen innan dess, så behöver ni inte hänga med på allt det här i alla fall. Men nu åker vi upp och äter lite lunch. Och jag har faktiskt kvar lunch från igår. Och det är ingen mindre, eller det är inget mindre än lax, klyft potatis och min fantastiska romsås. Och alltså det är så många av er som har frågat mig och bara, hallå, när ska vi laga lax och romsås igen? Det var dumt att jag inte filmade igår. Men ni som vill ha det receptet, för kommer ni ihåg, det gick viral. Alltså det receptet på min romsås gick viral. Och om ni vill ha det receptet, kika in den här vloggen. För där har jag receptet och där gör jag maten i den. Det är en gammal vlogg, men där kan ni kolla i alla fall. Så nu går vi in, äter lite lunch och njuter av lite fantastisk romsås. För det är den bästa, jag lovar er. Hello! Jag fucking kokar. Alltså Dora och Edison har ju då köpt en lägenhet i Kramfors. Precis, exakt, där sitter du. Och lyssna på det här. Alltså jag är så arg nu så att jag fucking kokar. De köper den här i Kramfors. Allt går bra, det blir tillträdesdagen förra helgen. De åker dit. Och så upptäcker de, okej, spisen fungerar inte. Och den här personen, förlåt mig, den här jävla personen har inte städat. Så det är liksom bokstavligt talat bajs på toaletten. Det var ju det, Dora. Kiss. Nej, bajs var det väl? Nej, kiss. Okej, det var kiss. Det var liksom så här helt orange. Får jag se bilden? Ja, Dora vill inte visa bilden för den var så äcklig. Men ni fattar, det var väl liksom vidrigt. Alltså det var verkligen inte städat, det var kiss över hela. Och det var verkligen så här fläckar av kiss på toalett. Jätteäckligt. Så jag säger bara så här, ge mig numret till den här säljaren så ska jag fucking ringa den här personen. Mm. Och den här personen, hon är så otrevlig. Och du vet, vi sa det både jag och Dora. Om vi bara hade, om man hade pratat med en säljare och hon bara, du fan förlåt, jag har haft så mycket, jag är så stressad. Då hade man bara, vet du vad, det är lugnt. Eller hur, Dora? Ja. Det var attityden hon hade mot mig och Dora. Som var så, hon bara, ni får väl städa själva, jag har inte tid. Och typ, hon bara, vad ska du ha? Vad ska du ha för att du ska städa toaletten? Man bara,
ursäkta, när du har den där attityden kan du gärna komma och städa lägenheten, för ingenting är städat. Skitsamma, jag bara känner så här: okej, jag lägger ner det här. För att hon vägrar ju liksom, hon vägrar erkänna att spisen inte fungerar. Och hon säger att okej, jag kan städa, för jag sa det, jag bara, antingen kommer du själv och städar eller så kommer vi ta dit en städfirma. Hon bara, jag kan tänka mig att betala för 30 minuter till städ. Jag bara, jag tänker inte säga till städfirma hur lång tid de får på sig, utan de får städa tills det är rent. Men hon vägrar ju det här, hon vägrar betala det och hon vägrar erkänna att spisen är trasig. Så då är min nästa väg, okej, mäklarsamfundet. Jag ringer dem och då är det en jävla kärring, förlåt mig, en jävla kärring svarar. Vadå Dora? Nej, jag tänker inte sluta. Jag tänker inte sluta. Nej, alltså jag håller på att tappa det. Nej, alltså hon sitter och bara så här, den här kärringen sitter och bara, men då kan du ju försöka skriva till henne att du vore väldigt tacksam om hon betalar. Man bara, du tror inte att jag har skrivit till henne redan eller? Ja, men det är bra om man förhandlar. Och du vet, så översittar kärring. För hon hör typ att jag är yngre. Så det var som att hon bara, lilla gumman. Hon hade denna tiden. Så jag bara, vet du vad? Ett, du behöver inte vara otrevlig. Två, jag förstår inte vad jag ska ha dig till. Om du ändå bara refererar till filmer ni har på hemsidan. Det enda hon sa hela samtalet var så här: vi har filmer om det här på hemsidan. Du kan kolla på dem. Jag bara, eller kan du säga till mig nu när jag ändå har stått i den här telefonkön i 2 timmar. Säga till mig istället än att referera mig till massa filmer. Alltså jag satt henne på plats och efter det så försökte hon vara trevlig, men jag var liksom redan nej. Och då sa jag bara, ja eller, då ville jag bara provocera för att jag var så här, jag bara, din lilla där kände jag. Jag bara, eller vet du vad, jag kanske fixar det här städningen så skickar jag bara fakturan. Jag har ju säljarens uppgifter. Hon bara, det avråder jag ifrån starkt. Jag bara, vet du vad, jag avråder folk att ringa dig för du, tack för ingenting. Så jag sa rakt ut, jag bara, jag måste vara ärlig och rakt mot dig. Vad behöver man dig till? Om du inte kan hjälpa till med varken liksom hjälpa oss att förhandla med säljaren eller säga någonting förutom bara, du kan gå in på vår hemsida och kolla våra filmer vi har spelat in. Man bara, tack för absolut, absolut ingenting. Gud, nu är jag så upprörd. Herregud, nu har jag bråkat tillräckligt. Så nu är jag klar med bråk för 3 månader fram. Karen kom fram verkligen. Men med det sagt så, nu är lunchen i magen. 2 samtal av aggressioner ute. Och alltså, det finns faktiskt inget värre än män givetvis. Män är ju de värsta jag vet. Men också medelålders kvinnor som sätter sig på andra kvinnor och typ säger typ så här: lilla gumman, förstår du inte det? Man bara, kom tillbaka och säg lilla gumman en gång till. Så ska jag absolut säga både det ena och det fucking andra till. Män är ju de värsta givetvis. Men även de här kvinnorna är de värsta. Nu tänker jag att Ivy ska faktiskt få gå och lägga sig lite. Och jag ska passa på att jobba lite. Jag vet att jag sa att jag tog ledigt. Och jag har tagit ledigt. Och jag älskar också, det här är det sjuka med vårt jobb. Att det är såhär, när jag säger såhär, jag har tagit ledigt. Jag jobbar ju fortfarande med tanke på att jag filmar. Så det här är ju mitt jobb. Men jag har tagit ledigt från till exempel mail, möten, såna grejer. Men jag filmar ju fortfarande. Så jag jobbar ju alltid i princip. Men att slippa typ så här möten och mail och såna grejer, i alla fall skönt när Ivy är sjuk, precis. Så nu ska jag lägga Ivy så att hon får sova. Och sen bara ska jag sätta mig lite grann och planera typ veckorna fram. Och jag har faktiskt en jättestor nyhet att berätta för er. Men vi kan ta det faktiskt i nästa vlogg. Jag vet, man hatar sånt här. Man hatar människor som bara, oh my god, jag ska berätta någonting. Oh my god, jag har en sån stor nyhet för er. Ni får snart veta. Man bara, men håll käften tills vi får veta bara. Jag fattar det. Men det är bara för att den är så stor. Så att man hatar mig ännu mer. Den här nyheten är så stor så att den får inte plats i den här vloggen. Nej, det är inte så. Men jag tänker att vi ska sätta oss ner och jag ska berätta allt. Och då behövs vi lite till. Och vi är liksom i slutet av den här vloggen nu. Och återigen, jag tar avstånd från allt som hände i förra vloggen. Men med det här sagt så checkar jag faktiskt ut nu och säger tack och hej för mig. Och nu ska jag tillbringa resten av dagen och bara vara med min dotter. Så vi hörs alldeles strax. Glöm nu inte koden hos Neoxin. Och glöm inte erbjudanden för GOD. Allting finns i beskrivningen precis som vanligt. Och vi hörs snart. Puss puss. Bye.